Ja. Välkommen Mikael Göransson. Tack. Till Humanisterna i Kalmar. Tackar så mycket. Ja, jag förstår, du kommer från Stockholm. Ja, och jag är så glad att bli inbjuden till er och få prata om ett ämne som jag finner väldigt angeläget och som jag har ägnat mig åt i 20 år och fått mycket energi av och många har uppskattat. Ja. Så jag är väldigt glad över det. Men det var intensivt ner. Och sen har jag fått en snabb dragning av kyrko- och begravningsverksamheten i Kalmar. Som i och för sig är lite föredömlig om jag förstår rätt. Men det ska få sjunka ner i lugn och ro sen. Mm. För ikväll så ska du hålla en liten föreläsning på Hanssons krog. Precis. Och då är det med fokus på vad som händer när en ateist dör. Precis. Och så, det ska bli väldigt spännande. Och därför tyckte jag var bra att lägga grunden genom att se hur det ser ut just här. Hur ateisterna har det här i Kalmar. I och med att du har hållit på nu så länge, 20 år säger du, då har du lite historiskt perspektiv på det här. Hur tycker du att det har, alltså efterfrågan, har den ökat? Eller? Efterfrågan ökar, engagemanget i humanisterna varierar. Mm. När jag var ordförande så var det här ett av mina strategiska ben. Många klagar att vi bara kritiserar och slår ner. Vad fan gör, vad gör ni? Mm. Och då tyckte jag att ceremonier var en perfekt samtalsöppnare. Mm. Om livsåskådningsfrågor. Mm. Och det har ett nyhetsvärde. Och många är förvånade att man kan göra på det här fina sättet. Mm. Sen var jag ju inne i styrelsen igen under Christer Sturmark som jag gjort ett fantastiskt jobb. Då var jag inne i 2 år som ceremoniansvarig. Men så småningom gav jag upp det. Mm. Men fortsätter med ceremonier och väldigt aktiv. För det är inte bara begravningar som du har varit officiellt. Nej, oj, nej. Och det vi har kommit längst i landet, det är ju vigslar. Mm. Men det har tagit 100 år. 1908 fick vi den borgerliga vigseln. Samma år som Dramaten invigdes, Nordiska museet. Året efter vi fick Gustav V och Victoria. Då fick vi möjlighet att göra det. Nu, mer än 50-100 år senare, så väljer en majoritet att bekräfta sin kärlek utan att blanda in kyrka eller annan religion. Mm. Ja, det är spännande. Ja, det är spännande. Ja. Och, så där är det ju, där har det expanderat mest. Mm. Det här området. Jo, för det är ju många, nu är det väl så här att många vill vara i kyrkan men de vill inte ha Gud inblandad. Nej. Eller kanske till och med en präst. Så, ja. Nej, det vill man. Man vill ha det högtidligt, men vill vara ärlig. Jag själv vigdes 67 och min dåvarande hustru och jag, vi, av tradition, vi hade inte tillräckligt kurage. Mm. Vi bad bara få bort Gud ur psalmer och sånt där på ett lite naivt, barnsligt sätt. Mm. Och så det blev det. Och jag lämnade kyrkan själv först 1990. För att jag också varit aktiv i scoutrörelsen och suttit i Kjesäterstiftelsen i 25 år. Mm. Ett ledarutbildningsinstitut och folkhögskola. Mm. Så på den tiden gjorde jag min plikt mot Gud och fosterlandet. Och visade vördnad för Gud och hans ord. För i de flesta religioner så är Gud en riktig kar, inte något fruntimmer. Mm. Vad var det som hände då? Hur kom du in i humanismen? Jo, det var min kära mor. Född 1901, som hittade, hon tog studenten 19 innan ens kvinnor var myndiga. Så hittade hon en annons i en pensionärstidning där det stod: varför är du med i Svenska kyrkan? Du är född in i den Svenska kyrkan. Är du kvar av ren slentrian eller? Allt fler uppskattar att det finns en ateistisk, agnostisk organisation i Sverige som vi på den tiden kallade Humanetiska förbundet. Hon tände till på detta, träffade en trevlig ordförande som skickade information och mor sa då: nu har jag hittat hem, och lämnade Svenska kyrkan 86 år gammal. Mm. Men ända in på dödsbädden så var hon rädd att såra de människor som hade en gudstro. Bara genom att berätta att hon själv inte hade det. Hon var farmaceut och hade alltid tvekat. Mm. Men som yrkesarbetande kvinna dessutom skulle ligga jäkligt lågt. Hemma i Arboga och Jo och sånt. Och förmodligen i Kalmar också. Mm. Så kom jag med. Och så tyckte hon var tråkigt att vi är så få. Och då tyckte hon att jag skulle engagera mig. Och vi sa alltid att vi var 1000 då. Om det var med sanningen överensstämmande är lite tveksam, för när jag var ordförande då så rensade vi och så där. Fick. Så att det kan se ut som när jag började så minskade medlemsantalet. Men
Då blev jag ordförande 95. Och då valde jag just ceremonier som det viktigaste. Och det första jag gjorde var att få prata om borgerlig konfirmationsläger, högtidstal i Fiskeboda. Mm. 5 kilometer, eller ett par mil från Kjesäters folkhögskola. Där vi hade uppskattade kristna konfirmationer. Så mina barn fick välja, de valde att inte konfirmera, men de var där, för det var ridhästar där också som uppskattades. Mm. Och för när de hade gått det, och inte jag blandade in vad jag tyckte och tänkte, så efter det var det jag lämnade. Mm. Och då fick jag ha en härlig borgerlig konfirmation som jag tycker är viktigast egentligen. Unga människor kunna artikulera sin livshållning. Mm. Och bort från far och mor och kyrkor och alltihopa. Själv får vi säga, det här tror jag på. Och vara stolta över vad det än blir. Mm. Nästan. Man får inte vara stolta över vad det än blir. Men... Ja. Nej, jag vill inte konfirmera mig själv. Jag var nog den enda i klassen som inte gjorde det. Du gjorde... Ja, men du har det också, ja. Det här civilkuraget som jag inte hade. För jag konfirmerades i Arboga. Och sa att det här ska mina barn slippa. Ja. För var du riktigt kritisk och ifrågasättande, då satt ett kyrkoherde till slut: ifrågasätter du Guds ord? Mm. Vad kul att var det här bor du här i Kalmar då? Det var i Höganäs. Höganäs, ja. Mm. Ja, men det var ju, min dotter valde att inte att konfirmeras, och då handskades prästen med det bra. Det var Ma Oftedal som ju sen har blivit lite nyandlig som höll i det. Och sen mina son och dotter har också gått där, och en kvinna i mitt liv och hennes barn. Mm. Sen har jag vikt både min son och dotter, så de har lämnat kyrkan också. Sen gör du ju namngivningsceremonier, ja, också, eller barnvälkomnande. Barnvälkomnande, det finns ju alla. Barnvälkomnande. Ska vi säga det riktigt, så skulle det heta humanistiskt barnvälkomnande. Men det blir ju så långt jämfört med den trebokstaviga ersättningen. Och den första hade jag, det var ett par från Oslo. Hon kristna rötter och han muslimska. Och de hade sett i Norge fanns det en navnefest. Mm. Numera humanistisk navnefest. Det tyckte de var bra. Så det var min första 96 i Upplands Väsby på ett dagis. Och samtidigt så blev jag även i min kommun utsedd som officiant vid barnvälkomnande och välkomstceremoni för barn och borgerlig begravning som kommunen hade. Det tog man bort nu 2014. Det var det sista. Så nu har jag ingen myndighetsutövning längre. Sådär. För du har ju gjort jättemycket, 1300 sådana här officiellt uppdrag. Precis, och då räknar jag ju in även sådana här vad jag kallar snabbvigslar. Ja. Där jag möter, jag gör det personligt och de uppskattar och blir positivt överraskade vad jag har gjort. Men där träffar jag dem inte innan. Men en tredjedel av mina vigslar, det är där jag träffar brudparet. Och vi väljer varandra ömsesidigt och känner att det här känns rätt. Och så bygger vi upp en ceremoni tillsammans. Mm. Så det är med sådana också snabbvigslar som det blir. Vad är det som är roligast? Vigslar eller namngivningar? Eller... Alla här. Senast hade jag en begravning där hon var med i Svenska kyrkan. Jag hade begravt hennes man. Mm. Han var inte religiös. Ingenjör och så vidare. Och så begravde jag hennes syster. Och så frågade hennes son, som är humanist i och för sig. Mm. Hur vill du ha mamma? Hon var väl 90 år närmare. Ja, jag tycker vi med Mikael kan väl sköta det om han lever då, sa hon vid det tillfället. Mm. Och de, varför jag tänkte på dem idag, det var att det hade vi fredags den begravningen i pilgrimskapellet i Jakobsberg på Jörvens kyrkogård. De hade mötts, hon och hennes man, i Timmernabben när de var på pensionat. Så. Nej, då såg jag det. Ja, spännande. Ja. Jag tänkte på, vad tror du om humanisternas framtid? Ja, jag är optimist. Men jag tar upp ikväll bland annat en humanist som var medlem på min tid som jag då var glad över. Det var Per Anders Fogelström. De tyckte att han på 50-talet skulle starta humanetisk förbund som i Norge. Mm. Och då funderar jag på, om vi hade startat då, hade vi blivit då som i Norge så stora som de är, då skulle vi exempelvis istället för 5000, som är fantastisk siffra som med kristen i ledningen vi har åstadkommit, men då skulle vi vara 150 000. Mm. Och det tänkte jag ta upp ikväll, om det
hade blivit så eller om vi är helt annorlunda. Och det enda tråkiga är ju att många inte orkar bry sig exempelvis om begravningsfrågor eller annat. Vi som är icke-religiösa. Nej, jag är ju optimist och, det, och så hoppas jag att det blir bra av de här lokalavdelningarna jag har som är aktivare än på min tid. För då hade vi Göteborg, Stockholm, ja lite Västerås hade vi på den tiden också. Mm. Och Göteborg och Stockholm har jag mött under alla år. Mm. Jag tänkte bara avsluta med att fråga om du har någon förebild inom humanismen och vem det är i sådana fall. Ja, den jag inspirerades av och som gav mig stöd från start, det var Levi Fragell. Kan du det namnet? Det ska du googla på. Ja. Som ung så var han, skulle bli lite av Levi Petrus i Norge. När han insåg det är inte hans bord. Han är den som har stimulerat och fått expansionen över humanetisk förbunds expansion. Så han har varit både generalsekreterare, ordförande i International Humanist and Ethical Union. Och dessutom skrev han tidigt, som denna Anders Aspegren översatte 85, strategi för tillväxt. Vad som krävdes av oss, att vi inte var bara tråkiga, utan var positiva, att vi kunde erbjuda någonting och inte bara gnälla som en del tyckte. Jag tycker det där gnället är befogat många gånger. Mm. Men att blandas lite grann med något positiva initiativ där de frågar, vad gör ni då? Jo, vi gör en hel del i övrigt än att diskutera. Ja. Ja. Tack så jättemycket för den här intervjun och det ska bli jättekul att lyssna på dig. Ja, och tack för frågandet och din entusiasm. Ja, det är bra.